På måndag den 3 mars så är du välkommen på konsert i Bälinge församlingsgård klockan 19.00. Det ligger i Uppsala kommun, norr om Uppsala. Måndag den 3 mars klockan 19. I Saltaren så står det i en saltarsalm: varför är du tyngd av oro, min själ? Och någon har sagt: kom till mig alla ni som är tyngda av bördor, jag ska skänka er vila. Kom till mig alla ni som är tyngda av bördor, jag ska skänka er vila. Och jag sjunger från min bok där faktiskt på måndag kväll. Så välkommen. Kanske sjunger den här sången då. För nära själen, för nära själen, jag har alltid levt med en motorväg som rusar fram. Längst inne där jag önskar stillhet. Motorvägen är byggd där mitt innersta leker. Vad ska bort? Vilka myndigheter tar emot klagomål? Och motorvägar som är byggda för nära själen. För nära själen, jag har alltid levt med en motorväg som rusar fram. Längst inne där jag önskar stillhet. Motorvägen är byggd där mitt innersta ligger. Vad ska bort? Vilka myndigheter tar emot klagor?